Hejsan! Välkomna! I den här filmen pratar vi om förpackningar och förvaring. Förpackning och förvaring går lite hand i hand. Alltså det är lite samma sak. Det handlar om var vi förvarar, alltså var vi har våra saker hemma. Och när vi köper saker, mat, kläder och så vidare i affärer. I vilka förpackningar? Vad heter de här? Burk, tub, kartong, back, flaska, kista. Alla de här olika förpackningarna. Så det är en lektion där jag tror alla kan lära sig några nya ord. För detta är ord vi använder varje dag. Och ni ser de här förpackningarna i affären och hemma har ni också. Men här lär vi oss exakt vad de heter. Om ni tycker om mina filmer, tryck på gilla-knappen, prenumerera och skriv något snällt. Det hjälper min kanal. Vi börjar med första förpackningen. Vi har en flaska. Ni ser ovanför mig så har ni alla substantivets former. En flaska, flaskan, bestämd form, flaskor, obestämd plural och flaskorna. På bilden ser vi en glasflaska och bredvid har vi en PET-flaska som är då en flaska av plast. Glasflaska och PET-flaska. Vi har en burk. Burken, många burkar och burkarna. Det finns olika burkar, det finns såklart plastburk. Men här bredvid mig har vi en konservburk som man öppnar med en konservöppnare. Eller att man kan öppna den med händerna. Den är av metall. En konservburk är metall. Och sen har vi också glasburkar som har ett lock. Man kan skruva av locket. Vi har även en förpackning eller ett paket. Man kan använda båda orden. Ett paket, paketet, många paket och paketen. Vi har ett müsli-paket. Müsli som vi kan äta till frukost med lite yoghurt. Det är gott. Och sen har vi ett mjölkpaket. Så hur många mjölkpaket brukar ni köpa varje vecka? Man kan säga ett mjölkpaket eller en mjölkförpackning också. Det går bra. Ett mjölkpaket. Vi har en tub. Denna förpackningen heter tub. Tuben. Många tuber. Tuberna. Och vi har en tandkrämstub med tandkräm. Och vi har en tub med mjukost. Kräftost här. Så denna förpackningen heter en tub. Sen har vi en påse. Påsen. Många påsar. Påsarna. Och ett sådant ord är till exempel en godispåse. Som man köper på helgen. Eller som jag. Varje dag. Inte bra. Vi har också en soppåse. Alltså man slänger soporna i en påse. Och sen kastar man den. Så det är oftast en påse är av plast. Behöver inte vara. Det kan vara en tygpåse också. Men normala är en påse av plast.
Vi har en kasse. Då tänker jag framförallt det är en lite större som en påse. Men oftast är det en sån här papperskasse. Kassen, många kassar, kassarna. Och vi ser på bilden en matkasse från ICA. Man kan ju beställa de här kassarna. Och de är oftast av papper och lite större. Sen har vi en säck. En säck är oftast som en påse fast mycket större. Vi har en säck, säcken, säckar, säckarna. Vi har till exempel en ryggsäck vi har på ryggen. Vi kan ha en plastsäck med kläder när vi ska flytta eller vi ska skänka bort våra kläder. Så lägger vi dem i en plastsäck. Och vi har också en säck med potatis. Denna är ganska liten men normalt så är säck potatis de här stora säckarna med många kilo potatis. Vi har en back, backen, backar, alltså många backar och backarna. Vi har en plastback där man kan förvara saker, leksaker, kläder och man har kläderna ute i ett förråd så att de inte blir fuktiga, blöta. Så har man dem i en plastback. Vi kan också köpa en läskback. Det är kanske inte så populärt nu, men när jag var liten så köpte mina föräldrar alltid 2-3 backar med läsk eller mineralvatten. Vi går vidare till en kartong som är på bilden här. Kartongen, många kartonger och kartongerna. Och här lite längre bort ser ni en äggkartong. Man lägger äggen i en speciell äggkartong. Men när vi köper grejer, datorer, elektronik, så kommer alla saker i en kartong kan man säga. Så det är ett vanligt ord. Vi har en ask som är lite som den är ganska liten, så här kanske. En ask, asken, askar, askarna. Och vi använder ofta det ordet med en chokladask. Att vi köper en chokladask till personer vi tycker om. Och vi har också en tändsticksask. En ask där det finns tändstickor i. Så en ask kan vara som ett litet paket ofta av papper eller kartong. Vi har en present, presenten, många presenter och presenterna. Man kan få en present när man fyller år. Då är det en födelsedagspresent. Eller får man presenter när man gifter sig. Då är det bröllopspresenter. Eller när man döper ett barn. Och döpa betyder inom kristen tro i kyrkan prästen lägger vatten på bebisens huvud och bebisen får sitt namn. Och då ger man också doppresenter till bebisen och familjen. Vi har en låda, lådan, lådor och lådorna. Och på bilden här bredvid mig har vi en byrålåda. En byrålåda. Men vi kan också ha en matlåda som vi köper och har vår mat. Om vi lagar mycket mat hemma så kan vi göra matlådor som vi kan ta med till jobbet.
En annan förvaring kan vara en kista, kistan, många kistor, kistorna. Vi har en skattkista, en kista full med pengar som finns i sagor, sjörövare. Alla drömmer om att man vill hitta en skattkista med mycket guld och pengar. Ingen drömmer om att hamna i en likkista, tror jag. Men tyvärr, alla människor, vi kommer att dö någon dag. Så vi kommer hamna i en kista. När vi dör så lägger man personer i en likkista. Och så gräver man ner dem under jorden. Sen kan vi också ha en förvaringskista där man kan ha gamla saker, kläder. Men det är inte så populärt nu. Men jag vet, ibland så blir det som är gammalt blir plötsligt mycket populärt. Och så är det trendigt, att det är inne, det är populärt att man ska ha gamla saker. Och då kanske det blir populärt med förvaringskistor igen. Vi har en väska, väskan, många väskor och väskorna. Så vi har självklart olika väskor. Vi har små handväskor som vi håller i handen, kvinnor. Vi har en axelväska som vi har över axeln. Man kan ha en midjeväska som man har runt midjan. Och så kan man ju ha en resväska när man reser till andra länder. Bagage. Men vi säger en resväska. Nästa ord är en limpa. Och en limpa, det är inte så vanligt. Men vi har en limpa, limpan, många limpor, limporna. Ofta pratar man om en cigarettlimpa. Alltså det är ett paket. Det är en limpa har kanske då 20 cigarettpaket. Okej? Och i varje paket finns det, jag vet inte, 30 cigaretter. Jag röker inte. Men hela den stora är en cigarettlimpa. Limpa betyder också egentligen, det kan vara en brödlimpa. Eller som i Sverige tradition, kulturell mat, att vi gör köttfärslimpa. Att man gör köttfärs och så skivar man det som ett bröd nästan. Med potatis och brunsås och lingon. Lite som köttbullar, men det ser ut som ett bröd istället för runda bollar. Vi går vidare. Vi har en hylla. Hyllan, många hyllor och hyllorna. Vi kan ha en vägghylla. En hylla som vi hänger eller fäster på väggen. Eller kan vi ha en hylla där vi har böcker, filmer, CD-skivor och då är det en bokhylla. Vi går vidare. Vi har ett skåp. Skåpet, många skåp och skåpen plural bestämd form. Och vi har ju köksskåp i köket. Många olika köksskåp här för våra kastruller, stekpannor, bestick och så vidare. Sen har vi också ett badrumsskåp som vi har på toaletten där vi har till exempel tandkräm, tandborstar, ansiktskräm, parfymer och så vidare. Badrumsskåp. Till slut har vi en garderob. Garderoben, garderober och garderoberna. Här är en klädesgarderob, men vi kan också ha en städgarderob där vi har dammsugare, städprodukter, men i en klädgarderob där har vi ju våra kläder i. Det var en lektion om förpackningar och förvaringar. Nu undrar jag,
Kunde ni alla de här orden eller fanns det några nya ord som ni har lärt er i filmen? Ni får gärna skriva vilka ord som var nya, så ses vi i nästa lektion. Hej!